Det var en gång ett par. Det var en kung och en drottning. De hade två barn, en prins och en prinsessa. Och prinsen hette Thomas. Och prinsessan hette Askungen. De bodde i Kina i en stor stad. Slottet var guld, blått, gult. En dag var de på stranden och badade och ute i sandslott. Plötsligt kom det en röd-grön drake flygande. Draken kommer emot prinsessan och flyger hem med henne. Draken flyger hem till sin grotta med sin prinsessa. Bredvid grottan finns det lava. Draken stoppar in henne i en bur. Hängde henne över den heta lavan. Hela familjen började planera. Hur skulle de rädda sin prinsessa? Thomas fick en idé. Ja. Hela familjen gick till grottan och försökte rädda henne. Men tyvärr så gick det inte, så de gick hem och grät. Det fanns en prins i ett annat kungarike. Han var kär i prinsessan och reste genast dit. Prinsen tog sin vita flygande häst och flög genast dit. Han kommer dit till grottan och drar sitt kungasvärd. Som var gjord av guld. Prinsen slåss med draken. Till slut får han tag i nyckeln och låser upp buren. Prinsessan blir glad och hoppar upp på den vita flygande hästen. De flyger hem till prinsessans kungarike. Kungen och drottningen blir jätteglada när hon kommer. Åh, vad kul att de har kommit hem! Vi måste ställa oss med bröllop! Ja! Och så lever de lyckliga i alla sina dagar! Inte skrika i sådär. Det var vi som gjorde det. Alma. Emma. Amelia. Iris. Johan. Emil. Lenore. Och Karin. Det var F-klassen i november 2012.